Ständig. Det är gott att se det folk som jobbar idag. Det är gott att se folk som jobbar i alla fall. Ja, bra så. Jag vill inte veta. Här kommer det. Fin maskin här. Fin maskin här. Här kommer man fram och se. Det är fint det. Det är snyggt det här. Det är snyggt ja. Det är så fan där. Ja, det var väldigt snyggt då det här. Fantastiskt snyggt det här. Var något nytt. Ny sten, ny såsten alltså. Det var mycket bättre än det var förut i alla fall. Mycket bättre än det var förut. Det står spador här. Ja, det här blir snyggt du. Jävla snyggt. Fantastiskt snyggt.